Gribu tevi tā. Mīkāras kungs, bēri mūt. Ierīk. Bilas, man gått sönder. Micke går i mål på 7.75. 156 km i timmen. Nu tar oss till. Nu har vi Kristoffer Eklund i vänsterbanan mot Jens Sundqvist i högerbanan. Jens Sundqvist är för närvarande kval 2. Kristoffer är kval 13. Jens Sundqvist vidare med 7.14, 171 km i timmen.
Micke Skogsberg i vänsterbanan och Lasse Eriksson i högerbanan. Kanske körde. Yes. Och vinnare, högerbanan, Erik Andersson på en tid 7.76, 164 km i timmen. Vi har en helt jävla dum. Och vinnare Micke Engvall. Tyvärr så Erik får se utslagen. Micke vinner.